Då var det dags för ännu en härlig matte 4-inspelning. Och den här gången är rubriken additionsformler för sinus och cosinus. Och då undrar man ju förstås vad en additionsformel är. Och vi kommer strax dit. Först ska vi bara smaka på de förkunskaper som vi måste ha för att försöka hänga med på det här fullt ut. Det första är det som vi har konstaterat några gånger, att på enhetscirkeln finns det punkter. Dessa punkter har ett x och ett y-värde som vi kan beskriva med hjälp av den vinkel som tar oss till punkten. Om man räknar vinkeln från positiva x-axeln som vi har visat vid flertalet exempel. Jag har två exempel här till vänster där man ser två olika vinklar som tar oss till två olika punkter. Det är en grej. En annan sak som vi kommer behöva för att förstå, i alla fall härledningen, kanske inte användningen, men för att förstå varifrån de här formlerna kommer, så måste vi rapa upp den gamla cosinusatsen från matte 3C-kursen. Den som talar om hur en vinkel och alla sidor förhåller sig i vilken triangel som helst. Och dessutom ska vi ploppa fram gamla matte 2-kunskaper om två punkter med givna koordinater i ett koordinatsystem och hur långt de befinner sig ifrån varandra. Den så kallade avståndsformen. De sakerna förväntas vi ha koll på för att förstå varifrån de här så kallade additionsformlerna kommer ifrån. Men först och främst, vad menar man med additionsformel egentligen? Ja, det är en trigonometrisk formel, alltså en formel med sinus, cosinus och tangens som innehåller två vinklar som adderas till exempel cosinus, därav trigonometrin 70 plus 20. Två stycken vinklar som adderas. Nu är ju det luriga med de här additionsformlerna att det inte bara adderas utan faktiskt även subtraheras. Så att man borde väl egentligen döpa dem till additionsformel och subtraktionsformler. Därför att det är även en av formlerna är om vi har ett minustecken här. Så generellt ska man väl säga att det kan vara plus eller minus. Vi vill ha formler för det här. Vi vill snabbt kunna säga hur kommer siffran 70 grader och siffran 20 grader in här? I just mitt exempel kan vi givetvis räkna ut vad 70 plus 20 är. Det är 90 och så tar cosinusvärdet för 90. Men ja, när vi har mer allmänna fall så kan vi inte räkna ut det. Då behöver vi en formel. Och för att då förstå det här så börjar man, när man ska bevisa det, med den formel som gäller cosinus någonting minus någonting annat. Där de två vinklarna är minus varann. Och för att göra det så återgår vi till vår kära vän i den här kursen. Nämligen enhetscirkeln. Eller enhetscirkel 3 som min Java-grej heter. I enhetscirkeln har vi alla möjligheter i världen att skapa punkter och vinklar toppen. Vi kan dessutom ha två vinklar som vi vid det här laget också har koll på. Men det vi nu ska göra är att vi ska använda de här definitionerna i enhetscirkeln. De som säger oss att de här två punkterna har x och y-värden som kan uttryckas med hjälp av vinklarna. Men så ska vi skapa en triangel. Och hur får man en triangel av det här? Ja, jag vågar påstå att vi kan absolut få en triangel genom att vi helt enkelt drar ett streck mellan de här. Och sen så glömmer vi själva enhetscirkeln. Jag tryckte därmed på M-knappen och fick strecket färdigt. Det är den här triangeln vi ska begrunda nu. För det spelar ingen roll var i enhetscirkeln vi befinner oss. För tänket kommer vara väldigt generellt. Så nu då. Låt oss ta fram den här triangeln. Den knappen. Så där, låt oss ta fram triangeln och se vad vi kan komma fram till. För jag vågar påstå att de här båda punkterna
kan vi uttrycka med hjälp av respektive vinklar. Den här vinkeln, ja, låt oss kalla den då. Nu har jag en tendens att skriva U och V väldigt likadant, vilket är lite förvirrande. Så därför skriver jag istället blå och grön. Blå och grön. Den gröna vinkeln är mycket större än den blå vinkeln. Vinkeln inuti triangeln är grön minus blå. Kan vi köpa det? Att den vinkel vi får här inne kommer vara den stora minus den lilla. Så om vi nu bara ser det här som en vanlig hederlig triangel, så är det här vinkeln grön minus blå. Oavsett var vi har placerat grön och blå, så kommer det alltid kunna uttryckas som grön minus blå. Den här punkten, ja, det är ju den punkten som hör ihop med det blå. Så det är alltså x-värdet för den blå och y-värdet för den blå. På samma sätt, det här är punkten som hör ihop med den grön. Na, kanske det heter. Så att det här är cosinus grön, sinus grön. Och nu ska vi då ploppa fram de där gamla grejerna som jag redan har förvarnat om. För alla trianglar i världen så gäller cosinussatsen. Och cosinussatsen ger ett samband mellan en vinkel och sidorna i en triangel. För den här triangeln så vet vi att två av sidorna utgör radier i enhetscirkeln. Är radier som är lika med 1. Inga konstigheter. Den tredje sidan vet vi inte så mycket om. Låt oss bara kalla den för D. Och så smäller vi upp cosinussatsen. Och cosinussatsen uttrycker vi med hjälp av den där vinkeln. Och de detaljerna får ni ta i matte 3. Den sidan i kvadrat är lika med de andra två sidorna i kvadrat minus 2 gånger de sidorna gånger cosinus för vinkeln. Perfekt, nu har vi använt cosinussatsen. Låt oss nu se om vi kan uttrycka den där D med hjälp av avståndsformeln. Det var därför vi skulle damma av den också. Ja, avståndsformeln säger att avståndet mellan dem kommer, och det beror ju på Pythagoras sats. Man tänker att man skapar en tänkt rätvinklig triangel här, där den här sökta sidan utgör hypotenusa. Så egentligen är avståndsformen ingenting annat än Pythagoras sats. Men uttrycker vi den i det här fallet, så kommer den ena kateten att vara skillnaden mellan y-värdena. Det y-värdet som var högst upp, ja, det var sinus. Så sinus grön minus andra y-värdet som var sinus blå. Det här ska tas i kvadrat enligt Pythagoras sats. Och på samma sätt med x-värdena. Cosinus blå minus cosinus grön. Och då kanske någon undrar, spelar det inte någon roll var i enhetscirkeln vi befinner oss? Om vi nu skulle kolla på den som är högst upp. Jo, det gör det absolut, om vi vill uttrycka sidorna som positiva eller negativa. Men eftersom vi ändå ska kvadrera här, så kommer tecknet inte spela någon som helst roll i slutändan. Nu kombinerar vi dessa. Vi har alltså tagit fram två uttryck för den där sidan i kvadrat. Dels det här uttrycket. Och dels det här uttrycket. Vi sätter dem lika. Då tror jag man kan göra så här och få det att se vettigt ut. Den här d-kvadraten är förstås lika med den där d-kvadraten. För hör och häpna, de är samma d-kvadrat. 2 minus 2 gånger cosinus grön minus blå. Det var en förenkling av den här. 1 plus 1 minus 2 gånger cosinus är lika med, och så avståndsformen, sin g minus sin b i kvadrat plus cos b minus cos g i kvadrat. Härefter så använder vi kvadreringsreglerna. Kvadreringsreglerna. Eller
en kvadreringsregel två gånger. Den som säger att en kvadrat av det här slaget alltid kan skrivas på det där sättet. 2 minus 2 gånger cosinus g minus b är lika med första i kvadrat minus 2 gånger första gånger andra plus andra i kvadrat. Och så likadant med den där cosinusrackan då. Plus första i kvadrat minus 2 gånger första gånger andra plus den andra i kvadrat. Och då, om jag nu ska vara något sån här konsekvent, så bör jag ju skriva ett b här. Därför att den andra är b. Jag borde dessutom, om jag nu ska vara riktigt konsekvent, ha skrivit de i den ordningen här uppe också. Så, nu köper vi helt och hållet var det där kom ifrån. Okidoki, låt oss förenkla det här då. Så långt vi kan. Här står 2 minus 2. Vi har massa tvåor. 2 minus 2 cosinus g minus b. Som då är lika med, och nu kommer då kruxet, att här har vi trigg ettan två gånger. Här har vi nämligen en sin kvadrat plus motsvarande cos kvadrat. De kommer tillsammans att bli 1. Sen har vi en motsvarande trigg etta här borta. Kan inte den få vara den där? De här blir också 1. Enligt tryggheten. Så det som står här är ingenting annat än 1 plus 1 som är 2 minus 2 gånger sin g sin b minus 2 gånger cos g cos b. Det är alltså den där tvåan kommer att vi la ihop två stycken tryggheten. Nu ser vi att vi har två överallt. Delar rubbet med 2. Och vi får slutklämmen som säger att cosinus för grön minus blå kommer att vara cosinus grön bara gånger cosinus blå plus sinus för grön gånger sinus för blå. För er som tyckte det gick snabbt på slutet, prova att dela allting med minus 2. Jag sa plus 2, men det är minus 2. Kommer ni se att det är hit vi landar. Okej, nu har vi en formel. Tydligen kan vi räkna ut cosinus av någon vinkel minus en annan vinkel genom att ta cosinus första vinkeln gånger cosinus andra vinkeln plus sinus första gånger sinus andra. Det här var en additionsformel. Pust och stonk och stön. 13 minuter. Ska vi göra det några gånger till nu? Nej, det ska vi inte. Jag ska inte ens göra den här ledning som man brukar göra. Men nu brukar man fuska. Man utnyttjar det här resultatet och så kombinerar man det med de tidigare kunskaperna. Använd de tidigare. Man kan göra geometriska bevis för vissa av dem också. Men här kan vi till exempel säga att cosinus för någon vinkel, kalla vilken vinkel som helst, är samma sak som cosinus för, vad ska jag kalla vinkeln, ö får den heta, är samma sak som cosinusvärdet för minus ö. Det är en klassiker. Det innebär att vi byter ut alla v mot minus v. Då står det i praktiken så här. Använd de tidigare formlerna. Ja. Jag kör, skriver upp den andra också. Sinus, skriver så här. Cosinus. Nej, vi skriver sinus. Sinus för någon vinkel
är detsamma som cosinus för 90 grader minus den där vinkeln. För er som kommer ihåg de där, det visade vi första lektionen i enhetscirkeln. Det har med de här symmetrierna att göra. De jag använder dem nu. Och så ska jag då bara snabbvisa vad som händer. Om vi låter den andra vinkeln vara vinkeln minus v istället, så betyder det att vi ska byta ut alla v mot minus v. Då står det cos. Jag har kört additionsformen för cosinus plus här. Det var ju underligt, för vi tog just fram den för minus. Så där såg den ut. Låt oss nu byta ut alla v mot minus v. Plus sinus u gånger sinus för minus v. Det vi i praktiken har gjort är att vi byter ut alla v mot minus v istället. Och så använder vi de här formlerna som vi just sa. Det finns förresten en till som vi måste ta hänsyn till. Nämligen en som talar om vad händer med sinus minus v. Ja, det är detsamma som minus sinus v. Den borde vi också ta hänsyn till. Sinus av minus en vinkel är detsamma som minus sinus gamma, samma vinkel. Alla de här får ni testa er fram i enhetscirkeln. Vi har haft en lektion där jag går igenom dem. Men det är inte jätteviktigt här. Med den här tidigare kunskapen så kan vi i alla fall konstatera att formen gäller minus. Att minus minus blir plus, så att på den här sidan får vi en formel för cosinus u plus v. Cosinus för minus är samma sak som cosinus för plus. Alltså står det cosinus plus v. Minus minus, ja då blir det, vad säger jag, minus sinus ska jag säga. Och på det där viset har vi då fått en formel för cosinus u plus v på samma sätt. Fås resten. Okej, nu har första delen av den här lektionen avklarad. Det här var den tunga biten, att plocka fram formlerna. Och jag tänker till och med göra det så här att jag delar upp den här lektionen. Så det här var bara härledningen av formlerna. För det är egentligen inte viktigt för att förstå resten. Därför tänker jag stoppa nu och köra resten av lektionen i en ny separat filmfil. Där vi använder oss av formlerna. Vi kan i alla fall konstatera att på formelbladet står alla fyra. Det som här vi just har kommit fram till, de två cosinus-varianterna. Med hjälp av det där sambandet att cosinus är 90 minus sinus, så kan vi få sinus-varianterna också. Yes box, jag stannar.